Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Ja, då ska vi känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och det sista hockeymagasinet här när vi ska sammanfatta säsongen lite grann och vi har kvar våra experter som vanligt. Thomas Rundqvist, välkommen! Tack för det! Jonas Höglund, välkommen! Mm, tack så mycket! Nu är det slut för året, vad tänker du? Äh, tråkigt givetvis. Eh, det var ju en tajt serie som vi förutspådde, men eh, tyvärr så drog längst längstast strået och var bassare när det gällde tyckte jag. Så att det är rättvist att de gick vidare. Mm, vi går igång här, tre här för Färjestad i grundserien. Vad säger du om grundserien, Thomas? Ja, grundserien, det tycker jag de gjorde ett fantastiskt jobb som fick ihop det och kunde sluta på en tredje plats med tanke på hur det såg ut med skador och sjukdomar och det ena med det andra. Och det är inte lätt och liksom, det var ju ett pussel varje gång. Jag vet inte hur många gånger de spelade med samma lag två matcher på raken. Så det, det måste man säga, det gjorde de riktigt, riktigt bra. Sen när det väl drog ihop sig så, så kanske de blev lidande av att säsongen hade varit så. En del spelare var slitna, en del kanske behövde mer matchträning match för att komma in i det på rätt sätt. Så att det blev lite på något sätt som lite obalans i laget. Mm. Nej, jag håller med. Det är som, många fick kanske oförtjänt mycket istid, inte vana vid den och fick ta ett större ansvar än vad de hade räknat med. Och det, I slutändan så kanske det tog ut sin rätt om man säger, de var, kanske var lite slitna och så vet vi ju inte riktigt, det mörker sig så mycket i ett slutspel så man vet inte hur läget egentligen var i laget med skador och så vidare. Så att, men grundserien jättestarkt att komma så högt som med en tredjeplats med så mycket skador de hade. Mm. Det här med skadorna här, säsongen var ju slut i mitten utav maj förra året för hela gänget av, och då blir det ju en väldigt kort försäsong där att bygga upp sig på. Va? Hur tänker du där? Ja, vi tänker jag där? Det det, det är det kan ju ha lite med skade, att skadorna att med Du har inte tid att bygga upp kroppen efter en lång säsong och komma tillbaka. Du kommer igen, du börjar sommarträningen efter en lång säsong. Jag vet inte hur långt ledigt de har efter säsongen. Men det kan ju ha sitt att det ligger i det. Att du hinner inte bygga upp kroppen på, på ett sätt som du borde ha gjort kanske. Men ja, det kan de ha en påverkan. Ja. Nej, men det har säkert en påverkan för att det är ju sluta säsongen som den gör i år. Då hinner man ju dels få några veckor här och rensa skallen och eh, prostra om såren och sen har man tid på sig att träna ordentligt. Det är klart att blir den perioden kortare så, så kan det mycket väl ha en, en eh, inverkan på, på just det du säger. Men eh, jag har för mig att de hade en hel del skador i fjol också vid, vid vissa tidpunkter. Så att, eh, man får ju hoppas att de, de uh, verkligen uh, alltså går till botten med det. att Beror det på någonting? Att Kan vi träna annorlunda? Mer skadeförebyggande? Eller hur, jag vet inte. Men, men uh, ibland så kanske man måste uh, gå till, till botten med, med problemen och se om man kan uh, rätta till någonting. Mm. Eh, Tre platser i grundserien sen. Eh, kunde man ha fått Timrå, men det blev för Ölunda? Ja, men så är det ju. Du, eh... Färjestad Frölunda, en klassikerserie som alla såg fram emot och det ser man ju redan nu i semifinalerna. Det är inte samma ja. samarbete i serien Frölunda-Växjö till exempel eller Skellefteå-Örebro. Liksom. Jag tyckte slutspelet... Du det, gillar det? Ja, lite... men det ska vara hett, det ska vara lite rivalitet, det ska vara känslor. Jag tycker inte jag ser det riktigt nu men Sen är det, jag är inte inte på att det har slagit Timrå heller. Timrå överraskade tyckte jag mot Örebro. De såg ut att vara uträknade efter fyra. dessutom tre 3 matcher till Örebro. Det ändå klamrar de sig fast och, och till, går upp till sju matcher. Så Timrå är inte ett dåligt lag heller. Så att, men det är klart att det, man kan ju tycka att det är synd att vi är Färjestad och Frölunda redan i kvartsfinal. Mm, game 7 där och Färjestad kommer under med ja, omedelbart i princip här hemma med, med 2-0. Ja, det var väl inte vad man hade förväntat sig hoppats på efter sjätte matchen i Göteborg, där de var riktigt, riktigt bra. Det är väl... Alltså, man, man, man är i behovet av sina bästa spelare när det drar ihop sig. Du, du vinner och du förlorar med dina bästa spelare. Sen om sån här som Lukas Forsell och sådana här kan, kan Eh, få ett litet genombrott och blixtra till och då, då är ju det en riktig bonus. Men du måste ha de stora namnen i fas. Det är de som ska dra laget, det är de som ska leverera. Nu hade vi två spelare som gjorde två mål. Eh, och det var Joel Nyström och Forsell. Det är klart att då matchen i Göteborg avgör Göransson. Målet här hemma sist, gjorde Dav Davidsson. Alltså Fel spelade Ja, fel och fel. Men alltså, var är de, de stora namnen måste ju leverera de stora matcherna annars så blir det tyvärr inte bra. Jag ska gratulera. Precis, vi fick en nyhet här nu att Joel Nyström ska få prova på Tre Kronor. Färjestads, ja, han, han har gjort en jättesäsong. Ja, och, och efter Lennströms gick bort så fick Joel ta otroligt stort ansvar och tillsammans med vi, vi, vi propsade ju på det, eller vi pratade ju om det innan säsongen också i första sändningen vi hade, att Joel kommer nog få testa på landslagsspel i vinter och det är mycket välförtjänt. För att, framförallt i slutspelet tyckte jag han var riktigt, riktigt vass här, så att kul för honom. Han är ju, vilken lirare också! Ja, han spelar med ett stort självförtroende, han håller i pucken på ett sätt som inte många backar klarar av att göra. Han har, några pat patentfinter han gör i anfallszonen, han spinner mm. runt. Och ja, så att det det är riktigt kul att se och det är kul att det är en egen produkt som kommer upp också. Förhoppningsvis så. Han är ju Carolinas draftval så att vi får väl se vad de tänker här nu. Det försämrar ju inte hans chanser till att få ett proffskontrakt heller. Men för Färjestads skull och för kastapublikens skull så får vi hoppas att han blir kvar i svensk hockey något år till. Mm. Man tänker här, det här med, jag ska in på skadorna en gång till, det är lite tråkigt, vi har, vi har pratat om det mycket. Åslund eh, som blir klar någon match före slutspel, Ellis som blir klar någon match före slutspel. Ni som har lirat, vad mycket behöver man för att man ska känna sig säker och man ska vara i matchtramp och allting? Men alltså du behöver ju komma in i den här rytmen och du behöver känna dig trygg i vissa måste du ju liksom vara tränad för det och orken för det, var preparerad. När du går in i ett slutspel som är så tufft, du spelar varannan dag, det är resor och hit och dit. Då, då måste du vara, vara liksom fitt för det. det är, och sen är det inte bara att trycka på en knapp att oj, nu är det slutspel, nu ska vi leverera du här. Du måste utan, in lite i andra du, andningen där. Ja, precis. Du måste in i det. och Det är väl inte konstigt, alltså, man säger ju alltid när säsongen drar igång, och, och de första tio matcherna så, så leder det laget som kommer sist. Alltså det, det, det är ju så innan allting börjar kugga i så tar det lite tid. Och, och, har du för mycket skador där innan så klart att det påverkar. Mm. Nu ska du bygga ett nytt lag också. Då på här. Det har ju varit, förra våren så var det ju på det sättet att alla trodde att det skulle komma kl spelare transatlant och allt Och det blir en skev marknad. Och, och det är ju lag som Rögle till exempel, Luleå och även Färjestad och lag som har förväntats att ta in spelare som inte kunde ta in spelare. Vad tänker du inför det här, Silly season? Ja Kommer det att öppna eh, sig nu eller? Jag tror inte det kommer att öppna sig så väldigt mycket mer. Utan jag tror att marknaden är, den är svår för lag och sportchefer nu. och riktigt. Och sen det ekonomiska läget i världen är ju liksom inte bara inom idrotten utan överlag, överallt. Det, det blir svårare och svårare att få och värva hem eller värva hit ska jag säga, dyra spelare så att det blir nog tufft. Men det är ju beroende på. Du kan ju kanske kolla i AOL? svenskar som vill hem. Kanske finns några där borta, har några namn som jag kan komma på som som kanske har ju tröttna på att vara där borta och spela kan man ju hem och Då gäller det att klubbarna är på och vill nå på spelarna. Mm. Thomas, som gammal sportchef, vad, vad tänker du? Tror du att det kommer lossna lite? Eller? vad tänker du? Ja, Det kommer ju säkert att offentliggöras mer när, när det är färdigspelat. Det är ju alltid så att det är, kanske tänkbara nyförvärv och så vidare. De, de spelar fortfarande och därför så kan man inte knysta någonting kring det. Sen är det ju allt det här med klausuler och hit och dit och, och fram till vissa datum så, så väntar spelarna på att eh, få jag något erbjudanden från Schweiz eller NHL eller sådär och då gör väl det också kanske att man inte bassonerar ut saker och ting för tydligt. Men jag hoppas verkligen att man har varit ute i tid på, på tänkbara objekt som man vill ha. För att det, går inte, det är inte så lätt att, att, att skapa en ny kontakt eh, när du har kommit in i sommaren. Det vill till att och, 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 och visa sig intresserad och börja en dialog och så, där, så att man är en bit på väg den dagen spelaren blir tillgänglig. Mm. Målvaktssidan då, då, då om man kikar nu så Hildeby känns förlorad för Toronto. Tomkins, eh, Limblom pratades det om, mm. Djurgårdsmålvak som blev påkörd där i, i första semifinalen mot Björklöven då? Ja, men det vore väl en fullgod ersättare till Hildeby. Storspelade ju JVM och har gjort det bra i Djurgården också så att jag läser ju någonstans att de vill ha en äldre etablerad och en lite yngre up-and-coming målvakt så att, som de har haft nu då, med Hildeby och Tomkins så att är det så att Tomkins är kvar så vore väl jättebra lösning om Lindblom kunde komma hit. Mm, jag tänker då runt målvaktssidan. Ja, det är väl ett bra namn. Jag menar, du måste ju, Har du gjort det så bra i, i Allsvenskan och i Djurgården och juniorlandslag. statistik i allsvenskan för Ja, så är ju det naturligtvis ett bra namn. Det viktiga är ju att det är en kille som kan gå in och spela och göra det bra. Och, om nu Tomkins ska vara kvar så behöver du ett bra komplement och kanske en som klarar av att stå. Mm. Backsidan, sex backar under kontrakt. Och, eh, Wikstrand, en av dem, det vet vi inte riktigt vart det tar vägen. Davidson, som man hade här, då, Brandon som var här. Eh, Jonas backsidan, Pocka, Lennström försvinner. Ja, eh, det är ju stora avbräck givetvis. Eh, sen vet vi ju inte då, som sagt vad hur det blir. Det kan bli så att Nyström också, för, som jag var inne på tidigare, försvinner han då är det, ser det riktigt mörkt ut kanske, men, eh, det är roligt att kunna se dem här när det är så här bra. Jag tänker på Leo när jag ser honom i Örebro, att det kan vara kvar ett i, ja, i Sverige. Ja, men Joel är ju ändå, han är född 02 så han ja. är ju ändå lite mera på benen ja. än, vad, än vad en sån som Karlsson har kanske. Ja. Men jag, så jag, jag skulle inte bli förvånad om eh, både och där. Om, antingen sticker han, då skulle inte förvåna om man försöker ta chansen där, eller om han blir utlånad och kvar här. Det finns två scenarier där som eh, men jag tänker mest för Färjestads skull och för publikens skull så ja. vill jag ju att han är kvar då. Men för hans för... egen skull så... Vad är bäst, så... bäst för utvecklingen då? Ja, det är ju det som är frågan. Det är ju vad Carolina har för plan för honom liksom. Han, nu är han ju etablerad här mm. och känner han skär? Det är helt upp till honom själv tycker jag vad han, med förhoppningsvis en bra kommunikation med Carolina och vad, vad de tycker är vore bäst för honom. Men jag skulle inte bli förvånad Varken heller håller jag på att säga där. Det skulle inte förvåna mig om han sticker och det skulle inte förvåna mig om han var kvar under kontrakt. För jag tror garanterat att Carolina sägner honom. Mm. Som jag sa Pocka Lennström där då borta. Wikstrand eh, under kontrakt och eh, Davidson. Va, va, vad vad, vad hur tänker du på baksidan? Man... Pocka Lennström det är ju de två största namnen inför den här säsongen och nu försvinner de. Det är klart att då måste de ju in med någonting. Eh, nu kommer Nygga hem, men han har haft ett benbrott som han håller på att rehabba. Det är ju inte heller säkert att han är okej okay i början här, utan han behöver mer tid. Och förhoppningsvis så läker det ihop bra i alla fall, så att han blir fullt återställd. Men det är klart att några, några stora namn på backsidan behövs. ju. Nygga fick ju ett väldigt avtackning i Davos där, efter sista matchen som han kunde spela där. Men då skulle ju han vara en back för powerplay som kan styra ett och sen så har vi om Nyström är kvar så har det... Ja men så, det, det är ju nya styrka liksom PP-spelet och få han i skottläge och så vidare. Det är ju... Det är ju ett välkommet tillskott naturligtvis. Men sen behöver du ju ytterligare, jag menar skulle Pocka vara den stora stjärnan i försvaret så... Det är i försvaret det? Ja, du alltså... Ja, jag är av den uppfattningen att uh, styrkan ska komma bakifrån. Mm. Alltså, har du bra målvakt och ett bra backspel, då, då är du en bit på väg. Det går inte att bara satsa uh, framåt liksom, på tunga forwardsnamn. Det, det, det räcker inte. Det, du måste kunna vinna med ett 0 och 2-1 ibland. Det, det, du ska inte behöva göra fem varje gång du ska vinna. utan... Uh, ett bra försvarsspel, det är nyckeln till alltihop. Ja, det var ju synd att vi inte fick se Pocka när trafiken blev lite tyngre. Ja, det är ju där hans styrka ligger. När det är tajta och tuffa matcher. Det är ju inte en skridsko-virtuos som Lennström och Nyström och de här killarna. Utan hans styrka är som sagt var defensiven och och vara liksom stark bakåt. Han åker ute inte på de här offensiva räderna så ofta. Så att så det var ju jättesynd givetvis att. Sen får vi komma ihåg en sak med Nygren också. Det är sex år eller någonting han har varit borta nu va? i Schweiz. Det är annorlunda hockey. Eh, får ge han lite tid i början. Jag vet... Eh, typ du har ju det... varit där nere denna här år åren. Ja, jo, det är några år sedan. Det är jag lite var mer bara... rock'n'roll så. Ja det? ja, det är det. Det är mer fram och tillbaka. Det, är... det går fort här hemma också givetvis. Men det är en annorlunda hockey. Det är mer uppstyrt här. Det har blivit mer uppstyrt där också kanske kontra mot vad jag var där. Men... Men om man jämför Svenska ligan och SHL så är det ju en väldig skillnad på just det här med kontroll och, och uppstyr, mer uppstyrt här hemma än vad det är där borta. Absolut, så det gäller ju för publiken och eh, alla vet ju vad han kan och, och så här så att. Men med benbrottet hjälpte ju inte heller till då så förhoppningsvis på att han har bra läkkött. 11 mm. forwards under kontrakta och eh, tappar ju Rydal och eh, Delarås förra året, ersatte med i där. Va, va, hur ser du på forwardsidan Thomas? Nej, alltså... Minst en center, kanske gärna två, mm. och, och som dessutom kan teka bra. så och Har man då också kanske två tvåvägskvaliteter, men kan alltså, skapa lite poäng och, och så också, så är det ju naturligtvis välkommet. Men jag, jag tror att just den där stabiliteten och centrallinjen är, är viktig i laget. Man ser ju framförallt nu när det, när det drog ihop sig att då klev Rydahl och Della-Rås fram i fjol. Mm. Ellie var skadad, men när han kom in så, så märkte man ju direkt att det blev lite tyngd och det blev ett annat spel kanske när han kom in också, så att det, det, den, det är en viktig position. Vi vinner ju inte på liga men det masserar motståndarna lite? Ja, men lite så. Det är ju som vi är inne på, det var ju synd att han var skadad för att han orkade inte alla matcher heller utan han var väldigt sporadisk tyckte jag i, i sitt spel när han kom in i slutspelet. Han, första matcherna han gjorde i slutspelet var han jättebra, första perioden. Det syntes att han då hade mycket adrenalin, han ville in och köra över folk och liksom, han orkade inte riktigt i alla matcher, så det var lite synd givetvis. En hel, hel och frisk Ellie hade ju varit en tillgång, men om man pratar till centersidan till nästa, nästa år så bör, jag skulle gärna se att de får in en riktigt toppnamn på centersidan. För det, eh, skulle vilja ha, en, en franchise man, som du säger, all... lite grann, lite grann mm. så. All, all heder till Linus och så sådär, men det, det är ingen poängspelare. Vi skulle behöva, en, i, i mitt tycke så skulle vi behöva en, liksom en som kan... som kan liksom göra mycket poäng och lite som han var på sin tid liksom en riktig dosa liksom som kan bara lägga ut till, till, till du, uh, Nygård och de här killarna som kan flyga på sidan så att... Uh, ja, så det hoppas jag verkligen att jag... Och jag tror säkert att Walle håller på att sondera marknaden och kolla riktigt på vad som finns där ute. Mm. Ejdsell där tänker jag på som spelar center, i att spelar ytterforward. Men när han spelar ytterforward, då kommer han ju loss lite. Han, han är ju stor, han är ju, han är ju överallt Malmö ju. Men där har du ju också en grej att eh, jag är lite motståndare Nu blir man ju tvingad till det men det här hattandet med, med formationerna. Alltså, jag vill ju väldigt gärna att man kör med samma. Hittar man lite kemi i, i, i formationerna, låt det vara sen. Även om man gör någon dålig match så kommer man att studsa tillbaka. Istället för att man... Eh, men det har ju naturligtvis lite grann med skadorna att göra också. Men, men jag tror att eh, får man spela med samma omgivning och man, man känner sig hemma i, i en, en line så är det att föredra. Men jag, alltså när vi pratar om centersidan, jag tror ju också att många av de här ytterforwardsen som vi eh, hade större förhoppningar om eh, att de skulle producera mer i år de blir också lidande naturligtvis när de inte riktigt eh, har den där i mitten som mm. de, de vet när puckarna kommer och eh, någon som tar ett, kanske ett större ansvar bakåt och så vidare. Nu var helt plötsligt på Linkan och Viksten boxplayspelare och, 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 och blev lite tvåvägsspelare istället för att de kunde ligga Då, lite högre upp i banan. Ja, de är ju snipers. De är ju fantastiska målgörare i sina bästa stunder, men det är klart att du kan ju inte vara överallt. Då. Nej, men så är det. Men för att vara en sniper, då måste du ha någon som kan ge dem pucken också. Det är inte, det är inte ofta, ja, Man varken... Viksten ja, har ju lite mera jobbar i sig än vad Lindqvist har. Lindqvist är ju i mitt tycke en pure sniper, om man säger. Viksten uh, har ju gått ifrån fjärilkedjan i Örebro. Han har ju gått där långa och även här i Färjestad började han ju som en spelare och jobbade sig uppåt och gjorde vad, 25 mål för något 26, år sedan. Det är, är jättejättebra, så han kan ju allting. Men Lindqvist är ju beroende av att ha en center som kan liksom matcha hans fart med pass, och, just, och leverera passen. Och det har ju saknats i år, tycker jag. Jag, jag tycker överlag, det, som jag sa, Linus är ju en landslagsspelare. Jätteduktig center, men det är ingen poängspelare i mitt tycke. Då, så att, men så jag hoppas att de kan få... Jag, är ju, jag vill ju ha två riktigt så här old school, två producerande kedjor, en tredje kedja som kan gå in och så har en fjärde kedja som, när de producerar framåt, så är det en bonus. Liksom, så. så ser det alltid ut i januari i princip? Ja, i stort sett. Och det, det, så, så skulle jag vilja ha det här också. Mm. Men annars för egen del, då, den här säsongen den som har varit här nu, den, det har ju ändå varit en, till skillnad mot de tidigare säsongerna, minus när de var guldet förra året. Så det har varit trevligt att följa Färjestad, det har synts att de verkligen har försökt. Och, och Mittell, de tömmer dem. Ja, Mittell har ju varit jättebra på att få, på. Till, få till det, alltså med, det, med, med dagens lag, eller om man ska uttrycka sig. Han har, han har ju verkligen fått ta och ge och liksom för att få ihop allting till varje match i stort sett. Och det tycker jag han har gjort jättebra. Sen är det ju, märker man ju också att det är ju inte spelare som, hur ja, jag ska uttrycka grider glider på en skridsko. Utan alla är ju, gör ju ett gediget jobb. och Det tror jag hänger ihop med att de har en kravställan på sig. Och där har han ju, det har ju han gjort riktigt bra, så att det, det kan man inte ifrågasätta. Sen har det ju varit fantastiskt i Karlstad med hur publiken har ställt upp. Ståplatspubliken är ju känd för att göra ett bra jobb, men de har ju också fått med sig sittplatspubliken. Och det är ju bara att läsa medier, De pratar ju fortfarande om att det, alltså idag kom det någon, någon betygs skala på, på bästa äh, klackarna och så vidare. Och färgist, alla journalister har färgista som nummer ett och det är ju liksom kanon. Det är ju lite dit vi ska tillbaka, ja, det att vi är hockeystaden det. i Sverige. Och då mm. Får du den stämpen på dig, så bara utav det kanske du får någon spelare lite grann som vill coolt. hit. Mm. Och, och det har ju varit kul. Mm. Det är ju en sommar här, men nu känns det som Färjestad uppe på en bättre nivå. Det pratas ju om, vi säger titta på Rögle till exempel, som var uppe och touchade förra året, Man så man ner. Men en vill ju aldrig vara lägre än sex i alla fall va? Nej men så är det, och det, det målsätt... Färjestad har ju alltid målsättningen mm. att det ska vara serievinnare, serieseger och SM-guld i slutändan. Så att det finns väl ingen anledning att tippa något annat inför nästa säsong heller. Nej, vi, vi, vi tar dem där uppe. Vi har, vi har ja, det, det måste vi göra, men jag, jag hävdar fortfarande att det beror på vad som kommer in lite grann också. Om du ska vara i yttersta toppskiktet eller om du ska bli ett mittenlag. Hur, är du ett mittenlag och man ska inte... Alltså man får inte skruva upp förväntningarna för mycket på vissa spelare, utan man måste vara realist och se verkligen vad är det här för typ av spelare och vad har vi för lag? Och sen eh, utgå därifrån, men, men eh, alltså får du fel spelare skadad och så vidare så... Det kostar alla. Man vill inte komma i HV-situationer eller i Brynäs eller så alltså att, att du helt plötsligt hamnar där nere och varje poäng är där på liv eller död. liksom Varje, varje poäng va. Då blir det ett helt annat läge att spela hockey. Alla som får spela de här kvalmatcherna för att hänga kvar säger att det går inte att förklara. För det är helt annorlunda. Och med den pressen som blir. så att nej Man ska vara noggrann, att man verkligen har styrka och ett lag för att vara på övre halvan. Och då, som det har sett ut de sista åren så är det ju väldigt jämnt. Då är det lite mästut som kan liksom avgöra om du blir etta, två eller om du blir femma, sexa. Nej, jag håller med. Beroende på vilken trupp man har, sätta realistiska målsättningar. Och, men så som det har varit historiskt sett så har ju alltid målsättningen varit att vara där uppe och det har det ju kunnat, man har ju kunnat sätta den målsättningen kanske mer ofta än inte mm. på grund av att de har haft en stark spelartrupp. I år så kanske truppen var lite sådär efter ett SM-guld och då har, vad har du fyra, fem stycken nya från allsvenskan som kommer in. Sen är det otroligt kul att eh, killar som Forsell och Lavner har väl liksom, de har fått sitt deras SHL-genombrott under säsongen, så att det är otroligt kul att se. Men målsättningen eh, var ju ändå hög eh, och, och som vi har varit inne på från första början. Vi skulle ha lite tålamod med, med killarna från Allsvenskan, men jag tycker att samtliga där växte vi in i shl alltså och gjorde det riktigt bra. Mm. Jonas Höglund, Thomas Rundqvist, vi stänger butiken här ett tag nu i alla fall. Och, uh, tack så mycket! Mm, tack, tack. tack. Och till er andra, ni följer ju väl glimt TV på uh, Zappa, Tele2, Telia, ni går in på TVn och så letar ni upp kanalnumren där och så, och så ser ni den vägen. Annars ni kan ni gå in på Youtube och se oss och, eh, Nu är det på väg in i sommaren, fotbollen rullar igång, hockeyn är slut men jag måste hävda ändå det sista jag gör är att... roligt men... Det viktigaste att vinna mot det kan vara AIK eller Djurgården. Jag tycker det. Klimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad Motortrend och Grästalens Däckservice i Karlstad.